Ja, det stämmer. Det handlar om årets ledare inom svensk fotboll 2007. Priset går i år till en välkänd styrelseordförande i Malmöregionen. Trots den prestigefulla utnämningen så vill han förbli anonym. Och vi väljer här att kalla honom Buffalo. Hallå. Hej, det var från TV4. Jag tänkte vi kunde ställa lite frågor om säsongen. Ja, jag sitter med Madrid. Men hallå. Kan vi i alla fall få ställa några frågor bara kort så här? Vi undrar till att börja med, varför blev Malmö bara nia den här säsongen? Jag har egentligen ingen kommentar om det. Kan man säga så mycket som att domarstandarden, det är domarnas fel allting. Eller domarstandarden har varit bättre, eller minst itta i år. Men sjua i fjol då, hur ser du på den placeringen? Varför blev det så? Jag har ingen kommentar till det heller, men jag kan säga att hade jag bara haft bättre domare i år så hade det blivit mycket bättre. Det säger Hasse också. Ja, fast ni har ju till och med tagit in Munterjöken Lars-Christer Olsson för att se över er organisation. Så någonting måste ju ligga hos er. Christer är en rolig jävel alltså. Men det spelar ingen roll vilket jobb han gör. För att vi behöver bättre domare. Det är domarnas fel allting. Du satt i möte, så är det möjligen Roland Nilsson du har där nej, inne? Nej, han har aldrig varit i Malmö.